Hej! Välkommen till Online Språkcafés YouTube-kanal. Du kan besöka oss på www.onlinespråkcafé.com där du kan registrera dig för våra språkcaféer och hitta material som kan hjälpa dig att lära dig svenska. Mer information om oss finns i slutet av denna video. Denna video kompletteras av övningar och quiz som du hittar på vår webbplats. Länken finns i videobeskrivningen. Substantiv. Substantiv kan vara i singular eller plural. I svenskan kan båda dessa också vara i obestämd eller bestämd form. Generellt sett använder vi obestämd form, till exempel en läkare, när vi inte talar om en specifik läkare utan om läkare i allmänhet, eller när vi nämner en specifik läkare för första gången. Om vi däremot säger läkaren, talar vi om en specifik läkare och alla som pratar med oss vet vilken läkare det är. Men om vårt modersmål inte är bekant med dessa grammatiska verktyg, obestämda och bestämda former, är det inte lätt att veta exakt när man ska använda dem. Dessutom finns det skillnader i hur dessa former används i till exempel engelska och svenska. Låt oss titta på följande meningar. Han är läkare. Jag träffade en läkare idag. Läkaren var snäll. I enkla meningar är det inte så svårt att veta när man ska använda läkare, obestämd form utan artikel, en läkare, obestämd form med artikel, eller läkaren, bestämd form. I mer komplexa sammanhang är det dock inte alltid lätt att veta vilken form man ska använda. Man blir gradvis bättre på det genom att använda språket, genom att tala, lyssna, läsa, men det tar tid. En bra början i detta avseende är att känna till de grammatiska reglerna för hur man skapar alla dessa former. Så låt oss gå igenom dessa regler tillsammans i denna lektion. I svenskan finns det 5 grupper av substantiv, beroende på vilka suffix de får i singular och plural samt i obestämd och bestämd form. I de 3 första grupperna finns en substantiv. Här är några exempel på dessa. En väska, en båt, en apelsin. Som vi kan se har vi i den första gruppen substantiv som slutar på A, medan alla andra en-substantiv tillhör antingen den andra eller den tredje gruppen. Den bestämda singularen för alla en-substantiv bildas faktiskt genom att deras artikel, en, blir deras suffix. Så vi får väskan, båten och apelsinen. Observera att i den första gruppen sker en viss justering. Vokalen e tas bort från suffixet en eftersom substantiv i den första gruppen redan slutar på en vokal, a. 2 vokaler skulle göra uttalet svårare, så vi behåller bara en av dem, a. Så det blir inte väskaen, utan väskan. Nu kommer vi till den obestämda pluralen. Varje grupp har en egen ändelse i den formen. Så denna form definierar faktiskt dessa olika grupper av substantiv. Substantiv från den första gruppen, som vi vet alltid slutar på a, får suffixet or. Substantiv från den andra gruppen får suffixet ar. Och substantiv från den tredje gruppen får suffixet r. Så vi har väskor, båtar och apelsiner.
Det är lätt att identifiera vilka en-substantiv som tillhör den första gruppen, eftersom de alltid slutar på A. Men vi kan inte alltid veta säkert om andra en-substantiv tillhör den andra eller tredje gruppen. Det finns dock vissa regler för detta. Till exempel hör internationella ord och ord som härstammar från andra språk oftare till den tredje gruppen, medan ord som är mer svenska oftare hör till den andra gruppen. Så om man till exempel tittar på dessa två substantiv, en lem och en extremitet, vilket tror du hör till vilken grupp? En lem är ett svenskt ord som betyder samma sak som ordet en extremitet. Men det andra ordet kommer ursprungligen från latinet. Så en lem tillhör den andra gruppen och ordet en extremitet den tredje gruppen av svenska substantiv. Så i plural har vi lemmar med 2 m och extremiteter. I bestämd plural får substantiv från alla tre grupper ett extra pluralsuffix, na, i slutet. Så vi har väskorna, båtarna och apelsinerna. Nu kommer vi till den fjärde och femte gruppen av svenska substantiv, vilka båda är ett substantiv. I den fjärde gruppen finns substantiv som slutar på en vokal. Till exempel ett äpple, ett ansikte, ett knä, ett kvitto. Och i den femte gruppen finns substantiv som slutar på en konsonant. Till exempel ett hus, ett ben, ett bröst, ett bord. Enligt samma princip som i de tre första grupperna bildar substantiv från den fjärde och femte gruppen sin bestämda singularform genom att lägga till artikeln i slutet som suffix. Så ett äpple blir äpplet och ett hus blir huset. Observera att för ett substantiv som slutar på en vokal tar vi bort et från artikeln eftersom ordet redan slutar på en vokal. Detta görs för att göra uttalet enklare. Så det är inte äpple ett utan äpplet. I obestämd plural får ett substantiv som slutar på en vokal suffixet n. Så vi får äpplen. I samma form får ett substantiv från den femte gruppen inget suffix. Så obestämd singular och obestämd plural ser likadana ut. Till exempel, Linda köpte ett hus och Peter köpte 2 hus. Den bestämda pluralformen bildas genom att lägga till ett extra a i slutet av substantiv från den fjärde gruppen, så äpplen blir äpplena och substantiv från den femte gruppen får suffixet en, så hus blir husen. Låt oss upprepa vad vi lärde oss idag. Svenska substantiv delas in i 2 stora grupper, en och ett substantiv. När det gäller deras suffix i olika former kan de delas in i 5 grupper. De 3 första innehåller en substantiv och de 2 sista ett substantiv. I den första gruppen finns en substantiv som slutar på a, till exempel en ruta. I den andra och tredje gruppen finns alla andra en substantiv, till exempel en boll och en banan. I den fjärde gruppen finns ett substantiv som slutar på en vokal, till exempel ett kvitto. Och i den femte gruppen hittar vi substantiv som slutar på en konsonant, till exempel ett får.
Den bestämda singularformen bildas genom att lägga till artikeln i slutet av substantivet. Till exempel rutan, bollen, bananen, kvittot, fåret. I obestämd plural får substantiv från varje grupp ett annat suffix. I den första or, i den andra ar, i den tredje är, i den fjärde n och den femte gruppen är utan suffix. Till exempel rutor, bollar, bananer, kvitton, får. Den bestämda pluralen bildas genom att använda suffixet från den obestämda pluralen och lägga till ett extra tillägg. I de 3 första grupperna lägger vi till na i slutet av substantiven. Till exempel rutorna, bollarna, bananerna. I den fjärde gruppen a, till exempel kvittorna. Och i den femte n, till exempel fåren. Detta var de viktigaste grammatiska reglerna för svenska substantiv. Men observera att det finns undantag från varje regel. Lös våra övningar för att förstärka det du lärde dig i denna lektion. Övningarna finns på vår webbplats. Du hittar länken i videobeskrivningen. På vår webbplats kan du också anmäla dig till våra språkcaféer där vi övar på att tala svenska och engelska. Där hittar du även våra diskussionsfrågor som vi använder på våra språkcaféer och övningar i svensk grammatik som vi publicerar varje vecka. Många av dessa material har länkar till våra Kahoot-quiz som gör lärandet ännu roligare. Tack för att du tittade på vår video. Vi hoppas att den var användbar för dig. Vi ses i nästa lektion. Ha en trevlig dag.